Hej och välkomna! Alltså psykologins värld. Den kan ju kännas som en riktig djungel, eller hur? Full av teorier som pekar åt alla möjliga håll. Men lugn, bara lugn. I den här genomgången ska vi ge er 3 superenkla galgar att hänga upp all kunskap på. Det kommer bli mycket klarare, jag lovar. Så, ja, varför är det så himla rörigt inom psykologin? Det finns ju hundratals, kanske till och med tusentals olika teorier. Redan på 1800-talet så sa pionjären William James att det var ett besvärligt litet ämne. Och ja, man fattar ju varför. Men för att få lite ordning i det här kaoset tänkte jag att vi ska använda en väldigt enkel metafor. 3 stora galgar. Tänker att vi kan hänga upp i princip alla psykologiska idéer på de här 3 galgarna. Helt plötsligt blir det så mycket enklare att se hur allting faktiskt hänger ihop. Okej, då kör vi igång. Vi börjar med den första och kanske den mest kända galgen av dem alla. Vi får resa tillbaka i tiden till början av 1900-talet till en tid då psykologin tog en helt ny och ganska dramatisk vändning. Så, på den ena sidan hade vi den tidiga akademiska psykologin med Wilhelm Wundt i spetsen. De ville vara en stenhård labbvetenskap. Allt skulle mätas och vägas. Men samtidigt i Wien fanns det en läkare som gick en helt annan väg. Sigmund Freud. Han fokuserade ju på att hjälpa riktiga människor med riktiga problem. Och hans arbete skulle helt förändra hur vi ser på vårt inre liv. Och här har vi den. Freuds verkligt revolutionerande idé att den absolut största delen av vårt psyke är helt omedvetet för oss. Tänk er ett isberg. Det lilla vi ser ovanför ytan, det är vårt medvetna. Men under ytan, där finns en gigantisk dold reservoar fylld med bortträngda konflikter, oftast från vår barndom. Och det är just dessa konflikter, menade Freud, som styr oss utan att vi ens har en aning om det. Så, logiken blir då ganska enkel, eller? Om du har ångest idag, till exempel, då skulle Freud direkt säga att roten till det där, den finns i olösta konflikter från när du var, säg, 4-5 år gammal. Din personlighet blir då liksom en ständig dragkamp mellan detet, alltså dina mest grundläggande drifter, och överjaget, samhällets regler som du har internaliserat. Så vad är då målet med psykoanalysen? Jo, det är att göra det omedvetna medvetet. Genom att prata, analysera drömmar, fria associationer så kan terapeuten hjälpa dig att förstå de här dolda konflikterna. Och det här stärker ditt rationella jag, egot, som då kan bli en starkare medlare mellan de där impulsiva och moraliska krafterna. Resultatet, en mer balanserad och rationell människa. Okej, då var det dags för galgen nummer 2. Och den här skolan, den var en direkt och ganska radikal reaktion mot allt som Freud stod för. Man var helt enkelt trött på allt det här snacket om en osynlig, omedveten värld som ingen kunde se eller mäta. Och här ser vi verkligen den totala kontrasten. Behavioristerna sa i princip, glöm det omedvetna, glöm drömmar. Det finns bara en sak som spelar roll. Och det är det vi faktiskt kan observera och mäta, vårt beteende. Själva psyket, det är bara en svart låda som vi varken kan eller behöver kika in i. Så enligt pionjärer som Watson och Skinner så är människan helt enkelt en produkt av sin omgivning och sin inlärning. Allt vi gör, precis allt, från att prata till att vara livrädd för spindlar, är ett resultat av betingning. Vi lär oss genom att koppla ihop ett stimulus med en respons och det förstärks ofta genom belöning eller bestraffning. Vi är i grund och botten inlärningsmaskiner. Men den här modellen stöter på lite problem. Lingvisten Noam Chomsky till exempel, han påpekade att något så otroligt komplext som vårt språk inte bara kan vara inlärt. Alltså, hur kan ett litet barn formulera helt nya meningar de aldrig hört förut? Det måste ju finnas någonting inuti den där svarta lådan, någon form av medfödd mental struktur. Och precis där öppnade dörren för den kognitiva revolutionen. Här började man använda datorn som en metafor för människans psyke. För det är inte bara ett stimulus som skapar en respons. Nej, det absolut viktigaste steget sker däremellan. Alltså hur vi bearbetar och tolkar informationen med våra tankar, våra mentala scheman. Det är vår mjukvara som är nyckeln till allt. Så, målet med kognitiv beteendeterapi, KBT, blir då att agera som en slags programmerare för vårt eget psyke. Vi letar efter buggar i vår tankekod. Det vet tankar som “jag måste alltid vara perfekt” eller “ingen tycker om mig”.
Sen utmanar vi dem. Genom att omprogrammera de här irrationella tankemönstren kan vi förändra både hur vi känner och hur vi beter oss. Men det var inte alla som var nöjda med de här bilderna av människan. Varken som ett offer för sitt omedvetna eller som en programmerbar maskin. Så det växte fram en tredje kraft som man kallade det. De menar att båda de här perspektiven missade någonting helt fundamentalt med att vara människa. Och det här citatet tycker jag fångar skiftet helt perfekt. Istället för att gräva efter orsaker i barndomen eller leta efter buggar i tankarna så började man fokusera på den levda upplevelsen här och nu. Frågan blev inte längre varför är jag så här, utan snarare hur kan jag leva ett meningsfullt och äkta liv? Så den här tredje galgen då, som rymmer både humanistisk och existentiell psykologi med tänkare som Carl Rogers och Abraham Maslow, den betonar vår helt unika och subjektiva upplevelse av världen. Fokus ligger på vår inneboende drivkraft att hitta mening, på vikten av äkta mänskliga relationer och på vår enorma potential att växa och förverkliga oss själva. Och det här leder förstås till en helt annan syn på vad terapi är. Här är målet inte att reparera en trasig person eller att omprogrammera felaktiga tankar. Det handlar snarare om att skapa en trygg och accepterande relation där man kan utforska sig själv, sina värderingar och växa som människa. Målet är att bli den mest autentiska versionen av sig själv. Okej, så hur passar de här 3 historiska galgorna in i dagens psykologi egentligen? Låt oss ta och knyta ihop säcken nu. Den här bilden, den sammanfattar den grundläggande skillnaden så himla bra. De 2 första galgarna, alltså psykoanalysen och den kognitiva skolan, de siktar på olika sätt mot en rationell människa. En människa fri från störande, irrationella impulser och tankar. Men den tredje galgen siktar mot något helt annat. En hel människa som lever ett autentiskt och meningsfullt liv. Så, vilken metod är det som gäller idag då? Ja, sällan är det antingen eller. Idag använder de flesta moderna terapeuter en slags integrerad verktygslåda. Man kanske plockar insikter om barndomens betydelse från Freud, man använder konkreta verktyg och tekniker från KBT och man lånar fokuset på mening och relationer från den humanistiska traditionen.